En dag ska jag banne mig rita själen. Det var när jag kom hem från det här bokförlaget och de hade sagt att du kanske vill illustrera dina böcker själv. Och jag sa ja, det vågar jag nog göra. Och så gjorde jag det. Men när jag höll på med det eller kom igång med det, när det gick upp för mig att nu ska det här kan jag hålla på med hela mitt liv. Det här kommer jag aldrig sluta med. Jag hade liksom hittat min väg, tyckte jag, då. Sen hur den skulle barka iväg, det hade man ju ingen aning om. Men jag visste bara att här känner jag mig på hemmaplan. Det känns hemvant på något sätt. Med ord och bild tillsammans. Och i det ögonblicket hade jag en underbar vision. Då tyckte jag att ja, man kan rita vad som helst. Man kan till och med rita en otäck unge som är snäll inombords. Hur det nu skulle gå till, men det skulle jag banne mig klara. Jag har tecknat sedan jag var liten. Det finns bilder i min mammas fotoalbum som visar en treåring som har börjat rita perspektiv. Och så har mamma skrivit några roliga rader. Ja, Gunilla, hon ritar och ritar hela tiden. Och så berättar hon långa historier till. Och det kan jag ju skratta åt idag, för så vid 70 års ålder, 75, så har det ju faktiskt blivit så. Den första boken väckte uppseende därför att den handlade om skilsmässor. Vilket inte hade förekommit i svenska barnböcker, i alla fall på det sättet då 70-talets början. Och sen vid bok nummer 2, då hade jag ju tänkt på att jag visste det, att jag ska rita mer. Och då kom den här Godnatt, Alfons Åberg, var min första Alfons-berättelse. Då tyckte jag det var viktigt att barnen som, när en vuxen läser för barnen, så ska det inte vara svårt att hitta var befinner sig huvudpersonen i den här berättelsen. Vad är han? Så jag var väldigt noga med att Alfons-figuren skulle vara tydlig, grafisk, alltså konkret och lätt att känna igen och hitta på boksidorna då. Men för att väga upp, att visa att ingen unge ser ju ut som Alfons gör. Det visste jag ju också. Och då måste, för att man skulle få tro på att det var verklighet, det som fanns omkring honom i rummet eller ute i omvärlden, så måste jag lägga in något som verkligen var riktigt. Och då kom de här collage-idéerna till som ett bra element som kunde förklara att ja, nu är han ute på gatan och då ser man att det är inklippta höghus eller gator eller asfalt. Eller, ja, att om figuren är overklig så ska åtminstone omgivningen vara verklig, tyckte jag. Och jag tänker inte att nu ska det vara barnvänligt eller nu ska det vara vuxenvänligt. Inte ett ögonblick. Jag är alldeles för egoistisk för att tänka på det, tror jag. Utan det är glädjen härskar om fan i mig får se hur det ska bli. Va? Och ni, det är jag då egentligen som ska få se att jag kan ro i land det där som jag vill. Bara man berättar. Om man gör det i ord eller i bild eller bara det berättas, så uppstår en massa saker bland åhörarna och bland den som berättar, och för den som berättar. Så det händer något. Det kanske är negativt, men det händer i alla fall någonting känslomässigt där. Det är intressant. Alltså jag är verkligen fascinerad av det inre. Det är lätt att byta modekläder och fasad och ligga rätt i tiden, alltihop det där. Men den tiden tar ju slut, det kommer ju andra moden. Men det som aldrig tar slut, det är den här lilla människans grunddrag på något sätt. Eller drag, eller det mänskliga,
Att man fipplar och fumlar och lite fel ibland. Man gör bort sig eller... Ja, jag tycker det är intressant. Det roar mig. Och det är lite, och det är väldigt svårtecknat också. Det kan jag verkligen säga. Jag kunde ju aldrig rita den där själen som jag hade tänkt mig. Men det rör sig kring de där utkanterna av känslor och tankar och visioner.